Så du får lära dig engelska. Vet du vad jag tycker vi gör? Jag tycker vi frågar mamma hur man säger någonting på engelska. Ja, det tycker jag verkligen. Då säger vi så här. Mamma är ju vidrig på att tala engelska. Alltså pinsamt dålig. Okej. Okay. Jag sitter här och dricker mitt underbara kaffe och ska snart gå och äta lunch. I'm sitting here drinking coffee. Sluta. Alltså det är ont i mina öron när hon pratar engelska. And soon I'm gonna go and have... Det är så katastrofalt. Alltså det är så här, fan säger du? Det är, nej. Du sa ju till den där killen. Ja, på flygplan. Vänta, jag vill berätta. Hon skulle, vi skulle titta på film. Och därför så var man tvungen att köpa hörlurar. Köpa hörlurar. Hon bara, please, can I buy some air? No, I, no sorry, I mean hair. Nej, nej. Va? Va? Nej, jag pekar. Nej, jag tänkte på hearphones, heter det va? Vad händer på hearphones? Åh, herregud. Alltså, det är ont i mitt hjärta, min själ. Jag skäms över henne när hon pratar engelska.